Ja, tack Lova. Det hörs inte så bra. Det är fint att du försöker personifiera vår nya logga här, men kan inte du sköta bilderna istället? Så, tack. Ja, hej. Vi är tre av arrangörerna för Postkong. Jag heter Sanna, det här är Nova och det här är Benjamin. Postkong är ett postapokalyptiskt utomhuskonvent i Sörmland. Vi vill på konventet fokusera på kalk, smuts och kärlek. Vi satsar på att bli det mysigaste konventet, förutom prologerna förstås. Och vi vill sänka trösklarna med att testa på nya hobbies. Det ska vara lätt att prova på nya saker och uppleva saker som man kanske inte har testat förut. Och det här vill vi göra genom att samla alla härliga nördar på samma ställe. För då tror vi att magi kommer hända. Och det här vill vi då att om man till exempel är intresserad av live så kanske det vore kul att testa på Airsoft. Och vi kommer alltså att ha till exempel föreläsningar om vad är live för de som aldrig har liveat förut. Nu kanske inte ni är rätt målgrupp för det, några av er. Men annars så testa på Airsoft. Och det här gör vi genom programpunkter, som sagt. Men också en del eld, workshops, tävlingar och grillkväll. Mysigt. Tack. Och hela konventet kommer äga rum i ett till större delen nedlagt kalkbrott. Så väldigt häftiga miljöer med gamla industribyggnader och annat vivet. Och vi har en badsjö också i ett gammalt kalkbrott. Vi kommer också att bygga en postapokalyptisk liveby eller något i den stilen. Främst till för Postkon, men även så att den ska kunna användas till live. Och förhoppningsvis kunna hyra ut den sen. Så kom gärna på vår programpunkt imorgon att bygga en liveby och diskutera livebyar med oss. Det kommer äga rum konventet den 2-6 juni i Forsby kalkbrott. Sen så hade vi en film också, men den blev för lång så ni får gärna gå in på vår hemsida och kolla på den. Tack.